Det här spelet som jag har delat här med dig så kallar jag till den negativa loopen. Det fungerar egentligen som ett dominospel. Här finns tre olika svårighetsgrader. Den lättaste, medelsvår och den svåraste. Och av varje nivå så finns det 20 stycken spelkort. Så att det här går bra i en klass med 20 eller färre elever. Man kan spela det här spelet på, vad jag har kommit på, två olika sätt. Det första sättet är att dela in klassen i ungefär 4 elever per grupp. Och det betyder att varje elev får 5 stycken kort. Och den elev som har korten med nollan på, den börjar med att lägga ut det. Så gäller det för den elev som har svarat på följande uppgift, 2-3, att lägga det kortet därefter. Den som har svarat på följande uppgift lägger det kortet därefter. Och så kan man be dem att kanske laga det en ring, så att den sen som lägger ut det sista kortet så får svaret 0. Det här är det ena sättet. Och då jobbar de alltså i skilda grupper. Det andra sättet om man vill engagera hela klassen är att man delar ut ett kort per elev. Och så låter man den elev som har nollan börja. Och så läser den upp uppgiften 2-3. Den elev som har svar på den uppgiften säger svaret 1. Och läser upp sedan följande uppgift. Det vill säga 2+4. Och så säger den följande elev då som har svaret säger det och ger följande uppgift. Vill man dessutom ha lite att röra på sig så kan man ju ha att de till exempel stiger upp och står när de har satt sitt svar. Eller gör något x-hopp när de har använt sitt kort. Och så vidare. Men tre olika svårighetsgrader finns det. Jag kopierar upp de lätta på de gröna, medel på gult och de svåraste på rött. Så det här är alltså den negativa loopen. Passar bra för årskurs 7.